Hej och välkomna till Lex Gaming. Idag har jag en liten vän med mig. Hejsan. Vi hade test... Eller idag ska vi testa godis. Eller ja. Se vad har vi. Vi har guldfiskar. Och vi har... Vad är här nu är? Mjölk, choklad. Ja, vi har det här vad det nu är. Det där någon choklad. Och det sista. Och det sista är vart är det där? Är ja, det här då. Konstigt ser ut men ja. Vi ska testa det och så vad ska vi börja med? Ja, precis. Vad ska vi börja med? Vi börjar med stensaxpåsen, den som får välja. Vilken vi ska börja med? Den som får välja en rad här. Vad vi ska börja. Stensaxpåse. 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 Tusan. Okej, här. Du ska göra en rad hur det ska gå. Vi börjar med guldfiskarna. Sen så kör vi den. Vänta. Och det kanske ska vara så. Och sen så lägger vi den. Och sluta. Så först är det guldfiskarna. Ja, de här. De här. Först. Mjölkchoklad och sen... De här är ju början. Tung! Nej. Och sen bodyka... Det är kräm. Sen... det är gulsen. Kolla. Nej. Den här då. Ja, men vi kör. Hur man nu öppnar de här där. Om vi ens får upp dem. Ja, där. Det är bara enkelt. Se... Vänta, jag var med lite bild. Det är som fol, eller vad heter det? Vad skön han känns. Jag testar. Vänta, på tre. Ett, två. Vänta, lukta. Ett, två, tre. De var goda. Vad är det? Det är såna kex man köper. Sen så tar man på... smör eller mjukost. Ja, men vi... Ja, vi kan... Så här. Om vi betygsätter de här då? Från 1 till 10. 1 till 5. 10 tar vi. Okej, 10. 7. 6. Alltså, ni måste prova om här. Skitgå. Ja, nu ska vi ta upp när den. Nice. Vi tar upp när varannan. Ska vi dela på den här då? Ja, det ska vi. Ja. Det ser ut som honung eller choklad. Jag tror det är choklad. Nej, jag menar inte choklad. Jag menar cola. Oj, den verkar vara seg och öppna. Jag håller sig fast. Den här, vi tar en liten bit. Jag tycker inte man ska köpa den här. Den är helt kladdig. Ja. Och sitter fast överallt. Kolla. Vänta. Man kan inte ta kolla någonstans. På det här. Och det är typ jordnötter i. Här, vilken vill du ha? Jag tar den här okay. Och smakar. Jag kan få se. Ett, två, tre. Det var god. Jag älskar den. Den var väldigt god. Jag får
Jag har fått tugga klart. Vi är snart tillbaka. Ja, han behövde bara tugga klart. Ja, och få se 9. Mm. Ja, de ligger där. Mm. Också 9. Ja, jag... Det var... Den sista poängen var för att det kladdade sig. Ja. Alltså, om ni inte gillar kladdigt, då köper ni inte det. Men de var riktigt goda. Mm. Ta upp den här då. Fast... Jag rekommenderar den här. Hoppas jag att den här är god. Va, det är ju... Nej, det är bara... Det är bara... Pappat där. Läs därifrån. Oh, den här såg god ut. Vänta. Läs därifrån. Här. Vänta, är det den? Ja, det är sån här jag har sett. Jag tar... Två. Ja, det blir det. Lade. Vänta. Jag har fått... Nej. De har luktar gott. Nej. De luktar inte gott. Du måste äta den. Jag vet. Det är Youtube. 1, 2, 3. Den luktar inte gott, men den är lite god är den. Mm. Inte efter smaken. Lite. Jo. Ja, men det hade ju... Ja, nej. Vad smakar det? Sån där julost. Som man har på pepparkaka. Nej, betygsätt först du. Nej, vänta. Jag måste dricka. Ja, vi är snart tillbaka. Den här raketen, eller den här, den minuspoäng för den här faktiskt. Ja. Det var inte god. Eller jag är snäll och ger den 2. Det är med. Okej, den får 1 av mig. Men den var inte så väldigt god. Ja, men nu... Stopp! Där, den här kan jag ta och öppna sen. Alltså, den här blir ganska lång. Ja, det var en till guldfisk. Alltså, kolla hur många det är i dem. Jättemånga. Ja, det kanske inte syns för er, men ja, det är skitmånga. Ja. Det är typ skit på dem. Oj. Är det så mycket? Ja, jag tror det. Fiskar och den där var jättegod. Oh, det rast ut som den där. Mm. Jag tror att den här kommer bli god. Ja, vänta, nu kanske måste... Så. Den ser kladdig ut. Nej. Jag tar en mindre. Okej. Så länge. Jag kan ju bryta av en liten bit ifall. Får se. Det var hela nötter. Ja, det var ju den förr. 1, 2, 3. Oj! De var sega. Och så var på loss. Men goa. Linus, jag lägger in min så här då. Så länge. Biten. Mm. Där. Mm. Så att du vet att det är den jag har hållit på att äta på. Och så, när du har tuggat klart det så där. Så kan vi ta upp den här sista grejen. Har vi en kvar? Ja. Den här. Och så, vänta. Det förra var den här. Så ni vet att ni inte ska köpa den. Och det som var nu var den här. Jag hade glömt att vi skulle visa sådär. Märket på den. Vi öppnar den här. Tänk om den är grön på insidan så här. Ta som de där kinesiska kexen. Oh, den här så... Oh, det här var nice. Cool. Vänta, det lät som gummi. Eller vad heter det? Det lät som gummi. Jag smakar. Ja, men vi smakar nu. Det är bra.
Okej. Okay. Där blev en 10 minuter lång video. Nice. Men en sak. Varför laddar jag upp en video när jag bränner tändstickor? Det kanske inte så bra. Jo, alltså den är bra, men... Vänta. Kolla vad det står här. Skeddar. Det är skeddar på... På de här. Nej, smiley! Smiley! Kolla! Okej, ska vi försöka. Nej, vänta än. 1, 2, 3. Mm, det var jättegod! Jag rekommenderar. Vi rekommenderar. Köp den här. Mm-hmm. Och guldfiskar. Det är de bästa sakerna hittills idag. Jättegoda. Och så är det mus. Nej, vänta. Vänta, vi kommer tillbaka snart. Så jag bara pratar lite med lite gaming. Så. Kanske bara en äcklig sak idag. Visst. Mm. Och vänta, vi har glömt betygsätta. Just det. Först på den här. Då. Den glömde vi att betygsätta. Ja, den här då. Så tar vi, får se, vilka tar du? Jag tror, ja, jag kan... Kunde ha varit i två delar, tycker man. Ja, men jag tycker 7. Jag tycker 5. Jag tycker 7 bara på grund av att den var seg och så den här. Ja, men när jag kommer till den här... Ja, då blir en en perfekt 10. 8. Ja, alltså jag tycker den är så god att den förtjänar en 10. Så vilken var godast idag då? Den här. Den här tycker jag är godast. Jag rekommenderar den. Ja. Du väl. Och vi rekommenderar inte den här. Nej, han trodde att den skulle bli god. Ja. Kan jag väl säga att den inte var. Nej. Den såg ut som choklad. Ja, du vet det. Får se. Det här ska vara mjölkchoklad. Nej. Jag kan inte uttala det här då. Men det ska ju stå också. Med sopor. No. Nej. With trash. Alltså på engelska. Det är ett engelskt märke, tror jag. Men de här var jättegoda. De här går köpa. Vi vet ju allt vi rekommenderar. De. Guldfiskar. Den. Alltså all. Den här. Och. Den. Denna. Allt vi inte rekommenderar är denna. Den var inte god. Nej. Men tack för att du... Vänta, innan. Vänta, jag ska... Det kanske kommer bli något olämpligt ord nu. Så... Ja. Det blev några olämpliga ord i... Och i... Och vad? Det ser ut som en kod. Jag tror det är det. Det måste vi titta alla. Cool. Nej, visa inte. Jag tror inte såg det. Vänta, den här tror jag inte har någon kod. Det är en... Varför tar de över den här då? För inuti den här, alltså i här... Så är det en kod, tror jag. Man kanske kan hitta deras hemsida. Kan man hitta massor? Det kanske man kan köpa. Ja, men om någon vet vart man köper bean boozles
skriv i kommentarerna. Ja. Jag vill göra en sån challenge. Ja, du, se till mig då. Jag vill vara med i den då. Okej, ska vi köra? 1, 2, 3. Oh, det är omöjligt att se. Ja, men det var allt för videon. Hej då!